Okej. Tack så för ett ny vecka, ett nytt ämne, linjär algebra. Och jag kommer att föreläsa idag och Viktor kommer att föreläsa på torsdag. Och då blir det vektorer i oändligt dimensionella rum, Laplace transform. Och idag blir det ändligt dimensionella rum, som vanliga tredimensionella och sjudimensionella och så. Så första saken vi behöver reda ut då är: vad är en vektor? Till och med, vad är ett vektorrum? Men vi börjar med en vektor. Så när jag säger vad är, då måste vi på något sätt definiera både någon slags syntax och någon slags semantik, någon slags mening för dem och hur man kan arbeta med dem. Men om vi börjar försöka se, ofta som det står i mattebok, så står det, eller en fysikbok för den delen, så kanske det står att en vektor är någonting i den här stilen. Det är liksom en pil som går från kanske origo ut till 3,2. Så där är kanske vektorn 3,2 i någon slags x- och y-koordinatsystem. Och då skulle vi här kanske skulle säga svara då syntaxen 3,2, och den liksom filen där i semantiken. Eller så är det tvärtom, att det är filen som är syntaxen och semantiken är bara ett par av reella tal. Lite oklart där. Men det som, om vi ska implementera en dator, så måste vi någonstans bestämma oss för vad vi vill ha för representation för den. Och som vi ofta har gjort, så tar vi det via en typklass. Vi försöker på något sätt karakterisera vektorer som vad man kan göra med dem. En typ av vektorer då, och så saker man kan göra med vektorer. Så om vi nu säger här att vi har en klass vektor, och då v här är alltså en typ vars element är tänkt att vara vektorer. Så någonting som man centralt kan göra med vektorer är att man kan addera dem. Det kallas add, som då tar en vektor och en vektor till en vektor. Vi har ju sett många sådana här exempel förut med addition av olika strukturer, så att det är inget speciellt här. Vi vill också gärna att det ska finnas en nolla, som är då just origo. Och sen finns det en tredje operation, och det är skalning. Scale. Så scale ska ta ett tal och skala upp vektorn med den faktorn. Och ett tal, ja, det är inte en vektor då, så att det är någon annan typ. Låt oss kalla det för S för scalar här. Skalär. Och sen så blir det, tar den en V till en V. Så det är alltså början på en typklass här. Men den nämner två olika typer. V för vektorer och S för skalärer. Det här är då typen för vektor. Det här är typen för skalär. Och skalär kommer ju från scalers för scaling. Alltså att skala om storleken på vektor. Det är liksom huvudfunktionen för skaläraren här. Och det går att koda upp på olika sätt i Haskell, men vi kan säga att vi har en typklass med två parametrar. Så typerna för en specifik typ S och en annan typ V är relaterade av typklassen vektor, om S är skalärerna för den här vektorrummet V. Så nu har vi en abstrakt struktur. Vi behöver ha add, zero och scale. Och då kan vi försöka se på exemplet här till vänster och se vad skulle det vara för lämpliga typer för S och V för att kunna uttrycka det exemplet. Kanske ska ha någon tillvektor också, så att man kan illustrera additionen. Det här kanske är V och W, eller ja. Nu blir det V och W, och det här är V plus W. Så i ett tvådimensionellt rum så betyder det att för att representera en vektor så behöver man två siffror. Så vi kan ta som ett konkret exempel här. Ja, vi kan instance
Så nu har jag inte skrivit explicit, det ser ut som heltal här, men vi kan säga att det är reella tal. Så det är real, som är skalärerna. Och sen är det då till exempel ett par. Av två reella tal som är vektorerna. Och i så fall så betyder det att vår add, ja, vi kan skriva som vanligt här, add t som är pair och 0 eller 0 t och scale t. Bara för att försöka hålla sig till den struktur vi har förut, att försöka bara ge namn i instansdeklarationen och sen definiera dem separat. Så vad är de här operationerna? Jo, add p, jag kallar det för p för par här nu, av a, ja, vi kan kalla det faktiskt för x1 y1, x2 y2 är lika med. Något förslag? Hur adderar man vektorer representerat av ett par? Ja. X1 plus x2, y1 plus y2. Ja, x1 plus x2, y1 plus y2. Och om vi ska vara kompletta här så behöver vi implementera 0 och p. Och det är bara ett par då. 0, 0. Och slutligen den mer intressanta operationen scale, som tar en skalfaktor och kastar en s och så ett x och ett y och ska det bli ett par och bör det vara där. Något förslag? Ja. S gånger x och sen x gånger s gånger s gånger x och s gånger y. Precis. Så att man skalar upp en vektor genom att multiplicera båda komponenterna med samma s. Okej, okay, så det var en abstrakt beskrivning och en konkret beskrivning för just tvådimensionella vektorer som ett par av två reella tal. Jag har ju nu sett många olika interpretationer av par och reella tal, som en punkt och dess hastighet, som komplexa tals två komponenter och ja, jag vet inte, det har säkert någon fler också under tiden. Så som vanligt, om man verkligen vill implementera det här ska, så skulle man antagligen inte bara sätta par här utan hitta på en egen datatyp. Kallar den 2DIM eller något liknande. Vad är, så att man håller isär vanliga liksom, generella par från just vektorer i två dimensioner. Men det blir för mycket att skriva på tavlan och det tror jag lät bli. Så en naturlig generalisering här är att prata om vektorer av fler än två dimensioner. Så att låt oss se, om vi tänker oss att vi gör samma övning fast vi vill ha 14 dimensionella, 14 tupplar istället. Då börjar det bli lite opraktiskt att räkna upp alla de andra kommatecken där. Och då är det bra att välja en annan datastruktur. Är det någon som har något förslag om du skulle göra typen 14D? Vi kan parametrisera den över underliggande typen av skalärer också. 14 typ D av S. Någon som har något förslag på en typ vi skulle kunna använda? Ja. Lista av S. Vi kan använda lista av S, ja. Precis. Nu är det bara att man måste hålla reda på här att man menar exakt 14 lång. Det annat blir det lite problem om man får i sin hand vektorer av lite olika längd. Man kan säga att det är en fördel, för man skulle kunna använda det för generella vektorer. Men varje instans av vektorer här kommer ha en enda fix dimension. Så det är lite
farligt att vara helt generell. Men okej, det är helt klart en definition, och vi har redan pratat om hur man definierar add, addition av listor. Så att det är bara precis samma som förut. Men jag skulle vilja ta en annan typ. Så att det här är liksom inom parentes, det här kan användas. Jag skulle använda typen istället, ja, vi kan kalla det så här, 14 till S. Om jag kan definiera en datatyp som har exakt 14 element och sen definiera en 14-dimensionell vektor som en funktion som indexeras med något av de här värdena, så då behöver vi också definiera då en, vi kan göra en new type för den. Och det är samma kommentar där, exakt, ja, bara 0.13 till exempel är tillåtna. Så jag har alltså en new type, vilket betyder att skapa ett nytt namn för en typ som egentligen är int. Och skälen att vi gör det är att vi vill begränsa den här typen, så att egentligen är det inte alla int som är okej, utan bara int från 0 till 13, eller 1 till 14 om vi vill, eller 14 till 27. I alla fall, det ska finnas 14 olika värden i den. Och då är frågan, om vi har en sån datatyp i alla fall, som har lagom många värden i det, så kan vi tänka oss en 14-dimensionell vektor som en funktion från phi till s. Och det är alltså, orsaken att använda den typen är två. Det ena är, funktioner är på något sätt kärnan av hela kursen, det är liksom funktioner, the right is everywhere. Och det andra är att man får ju då direkt indexering. Istället för om det är en lista och vi vill komma till 14 elementet, så måste man liksom tugga sig igenom de första 13. Vill man komma till 14 elementet av den här vektorn, så bara applicera f på 13. Eller en viss vektor på talet 13. Men låt oss vara mera konkreta. Så exempelvektorer av den här typen. Så vektorn v1 av typen 14b av green, kan jag säga. Vad skulle vi kunna ha? Hur kan vi skriva rent syntaktiskt ett värde av typen 14d? Om det nu är inte den första, utan så vi tar inte den, utan vi är direkt med. Vi kan ta en 14-dimensionell vektor här, kan vi säga, vektorn som har värdena 0 upp till 13 på de olika dimensionerna. Så i första dimensionen är värdet 0, andra dimensionen är värdet 1 och så vidare. Någon idé? Alltså det är en funktion, ja. Ja, en funktion som packar upp, alltså den här fj som plockar ut. Ja, så den får en fj av ett index i. Och så sen måste returnera i. Och returnera i. Precis, det här är en exempelvektor. Den vektorn mer traditionellt kanske skulle ha skrivits då som 0, 1, 2, 13. Som någon slags 14-dimensionell vektor. Men det är alltså, bara för att vara konkret och säga att det här verkligen är en funktion, men vi ser funktionen här som syntaxen, informationsinnehållet i en vektor. Och eftersom jag har använt en new type för fj, så behöver vi packa ut i ett från f. Okej, så det här är exempel på en vektor. Vi kan förstås se fj. Vi kan skapa konstanta vektorer om vi tar en konstant c. Så tar vi ett index i, så är den alltid lika med c. Det här är då en, vi kan se vad typen är på den här, konstant phi. Tar alltså en skalär och producerar en 14d av den skalären. Så att cfj
är en funktion som tar två argument, men ni kan tänka på det som en funktion som tar ett argument och skapar en vektor som i sin tur har 14 dimensioner och alla värden i den vektorn är c. Okej, nu har vi i alla fall en familj av vektorer som är cfj av en konstant, vilket är ungefär från integer då, om man skulle vilja ha det. Och så har vi den där vektorn v1. Och då kommer vi till frågan, hur definierar vi addition och skalning, alltså add zero och scale? Så om vi vill göra en instansdeklaration här. Ja, okej, låt oss, eftersom instansdeklarationen är så otroligt standardfokuserad här. Låt oss anta att det finns en instansdeklaration där add lika med add few. Och så gör de few och så scale few. Så jag bara definierar funktionerna istället. Så vi vill definiera add few. Add f räcker så blir det lite kortare. Så hur ska vi summera två sådana här vektorer? Så vi har alltså vektor 1 och vektor 2. Och så ska vi få summan av dem. Så första frågan kan ju vara, vad ska typen vara? Ordningstypen ska vara 14D om du ska göra instansen just för den. Vilket i sin tur är en funktion från fj till s. Vilket betyder att vi kan skriva fy av ett index där borta. Om vi vill, vi behöver faktiskt inte skriva ut. Vi kan kalla hela det här för j om vi vill. Så det är en funktion som ska ge värdet på index i för vektorn som är summan av v1 och v2. Vad borde vi skriva där? Vi behöver rimligen använda v1 och v2, eller hur? På något sätt. Några förslag? Kanske behöver skriva upp titeln så det är tydligt. Jag får ta böja mig lite grann här. Så det vi håller på att definiera här på högersidan är ett värde av den här typen. Och det värdet är en funktion från fj där vi fixat. Så vi ska bara lyckas skriva en skalär här. Ja? Kan vi bara stoppa in det i v1? Ja, stoppa in vad i v1? J. Precis, v1 av j. V1 är en funktion, vi applicerar den på j, precis. Plus v2 av j. Plus v2 av j. Precis. Så om vi förenklar det här uttrycket något och skippar den här matchningen, så är det alltså lambda j till v1 j plus v2 j. Och jag kallar precis bara en instans för funktioner. För addition av funktioner. Så det är faktiskt v1 plus v2. Vi har redan definierat fyra veckor sedan, att vi kan faktiskt addera funktioner så kallat punktvis. Vi har definierat en instans för num-klassen som plus ingår i. Så att om vi plussar två funktioner med varandra så betyder det, ta ett index, applicera båda funktionerna på samma index, summera resultatet. Så det betyder att om vi använder den här representationen för vektorer så har vi på något sätt fått addition gratis från vår tidigare instans för plus. Jag hoppar över zero, för jag tror ni kan gissa vad zero är. Och så kan vi hoppa på scale, bara så vi får en till övning. Ska vi se. Innan jag suddar så att vi ska...
F. Ja, först och främst typen då. Så scale allmänt sett ska ta en skalär till en vektor till en vektor. Så att skalär till, nu börjar jag bli lite trött på att skriva det här, så jag skriver F14 av skalär till F14 av skalär. Det är 14D av S. Så den typen ska scale F ha. Scale F av en skalär S och en sån här vektor V, säg, ska vara lika med ja, var då. Vi kan börja på samma sätt som förut. Resultatet ska vara av den här typen. Så det måste vara en funktion som tar något index J. Och vad är det för operationen ska göra på varje index? Ja. Multiplicera. S gånger C av I. Precis. Så att det här är en generalisering av det vi gjorde för paren. Vi tog S gånger både på x och på y. I det här fallet har vi s gånger på alla v och j för alla y. Så det är ett sätt att skala om 14-dimensionella vektorer. Men det intressanta med de här tre, add f, scale f och 0 f, är att de är mer generella än så. Alltså det finns inget här i det här högerledet som är specifikt för att J skulle vara ett index i en 14-dimensionell mängd eller 14-elementsmängd, utan det kan vara precis vilken mängd som helst. Det betyder att vi kan använda samma definition och göra en instans inte bara för 14-dimensionella vektorer utan för vektorer indexerade med vilken mängd som helst. Så den instansdeklarationen kan jag skriva istället. Nu hade jag inte definierat 0 och F där uppe, så jag kan väl kanske göra ett undantag och skriva in just den. Är det någon som föreslår, vad ska koden vara för att hitta, för att skapa en funktion som alltid har värdet 0? Förslag på 0-vektorn, 0-vektorn. Vi ska alltså här ha typen G till S för ja, godtyckligt G egentligen. G som en typ för index. Ja. Du kan bara göra en ett lambda-uttryck som alltid är 0. Ja, jag kan skriva så där till exempel. Så för varje G och varje nästan varje S så kan jag skriva det här. Men notera att vi har använt två operatorer här. Vi har använt plus, vi har använt gånger. Så för att det här ska fungera, för att den här instansen ska fungera, så behöver vi en kontext här. Vi behöver i det här fallet num S. Så om vi har någon slags num, någon slags tal, någon slags numerisk typ S, då kan vi se vektorer, funktioner från G till S som vektorer. Och det betyder ju också att ett antal saker som jag pratade om tidigare i kursen kan också ses som vektorer. Vi har ju representerat potensserier som oändliga listor, men de kan lika gärna fungera, representeras som en funktion från ett naturligt tal till koefficienten. Då så blir det, kan det också ses som vektorer då. Vi kan
faktiskt funktioner. Det är ett roligt exempel i sig. Alltså om vi har en funktion f av typen r till r. Och det kan vi också se som en vektor. Då är det här är g och det här är s. Vad skulle det betyda? Jo, det betyder att vi har inte bara 2 eller 14 reella tal, utan vi har oändligt många reella tal och packar ihop dem i en vektor. Och tänk på det som en sak, en vektor som pekar någonstans i ett oändligt dimensionellt rum. Och varför fungerar det? Jo, för att vi har den här instansdeklarationen. Vi kan göra det oberoende vad typen G är. Typen G kan vara bool, eller den kan vara char, den kan vara IO string. Den används aldrig i indextypen där. Så att, exempel som jag har sett förut i kursen är att funktioner ja, och även par, komplexa tal och så vidare. Så funktioner är en instans av vektor, även för alla möjliga sådana instanser. Vi ska ta ett till specialfall av instansdeklarationen, och det är att skalären själv kan ses som en vektor, en endimensionell vektor. Ja, nu behöver jag en insert-funktion här. Alltså, vi kan se skalärerna själva som vektorer i ett endimensionellt rum. Så ett endimensionellt vektor är bara ett tal som talar om hur stor den är. Vi kan tänka oss det som en pil från origa till någonstans på tallinjen. Men i alla fall, operationerna då blir alltid lika med plus, 0 är lika med 0 och scale är lika med gånger. Och notera här att scale ofta skrivs precis som multiplikation i matteböcker. Man skriver ofta den här 3v plus 4w. Alltså man skriver inte ens ett gångertecken utan bara multiplikation. Den här skalningen här mellan 3n och v är ofta implicit. Men det är egentligen funktionen scale, och att den kan vara lika med gånger i just det här fallet är bara för att vi råkar ha samma typ där och där. För i grunden så har scale en asymmetrisk typ. Den tar en skalär till en vektor till en vektor. Bara eftersom vi har råkat sätta vektorn V där, vektortypen för vektorer tillsammans med skalärerna, just i det fallet så blir det här implementerat av vanlig multiplikation av ett tal. Annars om det skulle vara listor så skulle det vara map gång med avgångar och så vidare. Okej, nu har vi sett ett antal exempel. Så vi vet att det existerar vektorer. Lite olika typer som kan betraktas som vektorer. Vektorrum. Och då kommer man till frågan hur, precis som jag har varit tidigare, funktioner emellan strukturer, homomorfismer, är väldigt viktiga. Så då är frågan, vad är homomorfismer i det här sammanhanget? Om vi har ett vektorrum V och ett vektorrum W, och så har vi en funktion H från den ena till den andra. Då frågan, vad är en vektorhomomorfism för någonting? Och då brukar vi säga att man ska bevara de operationerna vi har. Så i det här fallet ska man bevara addition av vektorer, nollan, och man ska bevara skalning. Låt oss se vad det skulle kunna betyda. Så en, och du sa att just homomorfismen mellan vektorer har ett speciellt namn. Det kallas för linjär transformation. Så en linjär transformation är egentligen då en homomorfism mellan vektorrum. Så om man inte behöver, alltså vi har ju sett så många mönster, så många exempel nu, så man kan typ lista ut vad det borde betyda.
Så vi kan definiera ett predikat här, linjär, lin. Ja, vi kan säga lin bara för att vara någorlunda korta. Så H är en linjär transformation. Om vi definierar den egenskapen, så borde det vara att add är en homomorfism. Så det kan man då skriva med vår gamla vanliga beteckning H2 H från add V till add W. Alltså det finns en instansdeklaration som vi har definierat add för V och vi har definierat add för W. Och det här i sin tur är ju for all x och y och så vidare. H av add v x y lika med add w h av x och h av y. Men förkortningsmässigt kan vi skriva det så. Vi ska också ha h0 om ni minns den. Då. Samma funktion ska vara från 0 v till 0 w. Och det betyder bara att h applicerat på nollan ska vara 0. Vi måste flytta nollan till nollan. Det är också ett krav på en linjär transformation. Och slutligen så ska scale också transformeras korrekt. Och nu, scale har ju två variabler involverade, S och V. Så det är den här biten som ska bevaras. Så att egentligen är det scale av en konstant för alla möjliga konstanter. Så det kan vi skriva så här. För alla skalärer, ja, vi kan skriva så här, alla C kolon S, så ska vi ha en H1 scale V C till scale W C. Nu får man börja fundera på vad det är för typer här, för det är en ganska kompakt notation. Definitioner av de här homomorfismerna. Det finns en hel del förståndens logik som döljer sig bakom dem. Men vi kan ta specifikt den här sista. Så den här sista raden, om jag skriver ut den. Så det betyder, den här första for all ändras ju inte för alla C av typen skalär. Så det här betyder att för alla, just det, vi pratar om vektorer, så vi kan kalla den för V då. Är det okej, okay. Det kan bli förvirrande. För alla x som vi brukar ha. Ja, för jag hade typen v för vektorrummet. Typen v. Så är det alltid, homomorfismen tar alltid funktionen h på vänstersidan. Applicera den på den första operationen. I det här fallet scale v c x. Och sen ska det vara lika med att vi har flyttat in H1. Så då använder vi scale-operatorn här ute. Scale W C på H av X. Så det här är liksom logiska uttrycket, men intuitivt så är det bara att den säger att om vi skalar om en vektor i ena rummet så måste vi skala om vektorn lika mycket i andra rummet. Så att om vi gör vektorn dubbelt så lång här och sen applicerar H, så måste det bli samma resultat som att först applicera H och sen göra vektorn dubbelt så lång. Så skalning och homomorfismen H då måste kommutera, man måste kunna byta ordning på dem. Så här är definitionen av linjäritet i termer av strukturbevarande, så som vi har sett det förut. Men det normala sättet man pratar om linjäritet i algebra eller i analysböcker, så finns det en annan, en klassisk definition. Så låt oss se om de verkar stämma överens. Så att låt oss definiera den andra. Nu hittar jag på line här. Så det är också en linjär transformation, fast i den klassiska definitionen. Så en transformation är linjär om för alla a och b som är skalärer och för alla x och y som är vektorer, så ska h av, ja, faktiskt jag skriver den traditionellt där, ska vi se om vi kan reda ut det sen. A punkt
Så nu skriver jag den här infixoperatorn för scale. Och den här för add. Bara för att känna igen att det brukar stå bara AX plus BY. Det brukar inte ens stå några symboler. Det är inga ringar här, men bara för att vara extra tydligt och lägga dit dem. Så att det här ska vara lika med A gånger H av X plus B gånger O av I. Alltså linjäritet brukar beskrivas som att om vi har en linjär kombination av X och Y med koefficienter A och B, och så applicerar vi funktionen H utanför detta, så det är samma sak som att applicera funktionen H på X och på Y och göra linjär kombinationen efteråt. Och man kan bevisa de här från varandra. Om man har skalning och zero och add, så kan man bevisa den här och tvärtom. Så ibland är det enklare att använda den ena formen, ibland är det enklare att använda den andra formen. Men det är så. Om jag inte har skrivit fel någonstans, så bör det vara så att lin är samma som line. Okej, så linjära transformationer är alltså då homomorfismer mellan vektorrum. Vi har en vektorstruktur på en sida och en vektorstruktur på andra sidan. Och då behöver man ju rimligen ha några exempel av det här för att få en liten känsla av det. Och vi har sett här ett 14-dimensionellt rum. Så varför har jag 14-dimensionellt? Ja, man kan tänka sig att vi har 2 veckors statistik över besökare på en webbplats. Det är en siffra per dag i antal besökare. Så att det är en 14-dimensionell vektor. Och så kanske vi vill projicera ner det på det 2-dimensionella rummet där uppe. Och säga hur många var det i snitt vecka 1, hur många var det i snitt vecka 2. Alltså en funktion som vi kan kalla för avg. Någon slags average som är då från 14-dimensionella skalären till bara skalär. Ett 2-dimensionell. Så det är en typisk funktion som man, ja, det är mycket statistik som görs i världen. Ofta har man tabeller över data och sen vill man liksom sammanfatta dessa data på något sätt. Och det här är en typisk sån operation. Jag kommer inte definiera den, för man kan ganska lätt tänka sig vad den ska vara, men det är bara plottrigt att göra det. Men i alla fall som ett exempel på en funktion, den ska alltså beräkna av de första 7 värdena. Så det är liksom snittet av de här ger ett värde och snittet av de här ger ett värde. Så att vi får bara ett par i slutändan. Så här är det 7 och 7 värden. Det är liksom det som är i alla fall någon slags tanke att den ska göra. Så är det en linjär transformation, ja, då måste man tänka efter. Bevarar den de här operationerna? Kanske lättast att tänka den här ordningen. Så bevarar den nollan? Ja, om vi inte har några besök på webbplatsen någon enda dag på någon 14 dagar, så kommer det definitivt att bli 2 nollor här, vilket är nollvektorn. Ingen konstigt med det. Om vi adderar 2 sådana här statistikpunkter. Säg att vi har gjort den här statistiken på en server och vi har gjort det på en annan server, och det finns en sån här serverfarm som hanterar det, en jättepopulär webbsite där. Så att det är liksom den ena räknar besök på ena och den andra besök på den andra. Så det är ganska tydligt att om vi tar medelvärdet på den ena servern till ett par och medelvärdet på den andra till ett par, summerar dem i 2 dimensioner, så kommer vi att kunna få samma resultat som vi hade tagit medelvärdet först och sen efteråt. Men det är inte uppenbart, man måste liksom skriva ut uttrycken. Och sen den sista grejen, uppskalning. Jag vet inte om det är så lätt att tänka sig det här, men om det blir dubbelt så populärt på något sätt, så kan man, det blir dubbelt så populärt alla dagarna. Så det kommer ju också medelvärden att dubbleras. För det som skalningslagen säger. Okej, så det är ett exempel på en homomorfism mellan vektorrum från ett 14-dimensionellt till ett 2-dimensionellt. Låt oss se om vi har någon homomorfism som är lite lägre dimension som man kan hantera. Och då föreslår jag operationen derivata
från polynom av grad 3, oj, det blir en konstigt idé, till polynom av grad 2. Polynom, det är bara där. Så först om vi nu är lite funderar på hur den, vi tänker oss polynom i den representation vi hade för ett par veckor sedan, listor av koefficienter. Grad 0, grad 1, grad 2, grad 3. Det är fyra siffror, så vi får liksom här A0, A1, A2, A3. I det här fallet tänker jag faktiskt definiera den också, så vi får se om den har rätt egenskaper. Så derivatan av ett polynom representerat som en lista. Vad blir det? Om vi också representerar det här som en lista. Vad är koefficienterna för derivatan av polynomet? Ja, jag kan skriva upp det man vill här. Det är som polynom, den polynomfunktionen du ska representera. Så vad är koefficienterna i derivatan? Ja. Alltså det är alltså indexer i ja, men jag tänkte konkret, om vi nu använder listor här på det här fallet. A1, 2 gånger A2, 3 gånger A3. A1, 2 gånger A2, 3 gånger A3. Ja, precis. Så att med den här syntaxen som vi haft i någon tidigare föreläsning, så är det alltså en funktion som tar en 4-elementslista till en 3-elementslista. Den slänger bort A0, den multiplicerar de andra elementen med lite olika siffror. Och den frågan är det en homomorfism mellan vektorrum, det vill säga det är en linjär transformation. För att veta det måste man veta, bevara den nollpolynomet. Ja, då kan man fråga sig, okej, derivatan av noll, den är noll. Så det är lugnt, vi kan titta här och klicka av saker, det här är enklast. Den deriverar vi noll så får vi noll. Så nu håller jag att få kolla om lin där gäller. Nästa steg, om vi adderar två polynom och sen tar derivatan, är det samma sak som att först ta derivatan av de två polynomen och sen summera dem? Ja, det stämmer också. Och den sista frågan är, vad händer ifall man skalar om ett polynom? Alltså multiplicerar alla koefficienter med en konstant. Och det är också samma sak där. Om jag multiplicerar alla de här med konstanter så kommer även de här att bli multiplicerade med samma konstanter. Så att det här är ett till exempel. Så att det här, vi vet att lin av gäller. Och vi vet att lin där gäller. Så då har vi då åtminstone hunnit med definitionen av en typklass för vektorer. De operationerna i tre olika exempel. Definitionen av transformationen mellan de här rummen i det generella fallet och två ändliga exempel. Och det blir lagom för paus. Okej, tack så fortsätta. Så jag tänkte nämna då att jag drog igång med den här vektordefinitionen. Och sen började jag, förutom den tvådimensionella, göra den här fjortondimensionella. Men jag gav aldrig en instansdeklaration för den fjortondimensionella. Av det skälet att den här typen från just 14 till S är ett specialfall av typen från G till S. För G kommer 14. Och det blir precis samma kod, samma implementation. Add F, scale F och 0 F där. Det är precis samma program för oberoende vilket G det är. Den är helt oberoende av G där. Så att den här instansen behövde inte skrivas eftersom den kommer som ett specialfall av den instansen. Sen kommer jag till att implementera derivata på ett helt annat sätt lite senare. Men vi ska börja komma till matriser först.
Så först och främst, vi pratar alltså om linjära transformationer, homomorfismer mellan vektorrum. Vi har definierat lite exempel på dem. Ett intressant egenskap hos vektorer är att varje vektor V kan skrivas som en linjär kombination av basvektorer, som vi inte har pratat om än, men jag ska skriva uttrycket först. Så summan över alla i scale av VI EI. Så vi kan säga från 0 till 1 minus 1 eller något liknande, om vi har ett endimensionellt rum. Så att summan här betyder upprepade användning av funktionen add. Så add av dessa uttryck. Så jag skalar upp någon slags basvektorer EI med faktorerna VI. Då måste vi se, vad, för att det här ska stämma överens typmässigt, vad måste de olika sakerna för typ? Så V är en vektor då. Ja, man kan säga av dimension n. VI, som jag skriver här, måste vara en skalär. Eftersom scale har som första argument en skalär. Det måste vara en skalär som passar ihop med det här vektorrummet, hur som helst. Så varje VI är en skalär. Och EI, också från typregeln för scale, måste vara precis som V också vara en vektor. Så en vektor av samma dimension. Ups, en vektor. Och den essentiella egenskapen hos vektorer och sådana här linjära rum är att varje vektor kan beskrivas unikt på det här sättet. Så om man har bara bestämt sig för en bas, ett sätt att spalta upp sitt rum, så räcker det att tala om vilka skalärer som ska skala upp dessa basvektorer och summeras för att beskriva vilka vektor som helst. Och då behöver man ju en illustration. Och den klassiska illustrationen är vanligt tvådimensionellt rum. Här har vi 1 och här har vi då en vektor E1. Här har vi 1 och så har vi en vektor E2. Så det här är liksom, vi kan kanske kalla axlarna för X1 och X2 här då, inte X och Y. Så vi har en E1 som är en enhetsvektor åt det hållet och en E2 som är en enhetsvektor åt det hållet. Och varje vektor, vi hade exemplet förut som var typ så här eller någonting sånt, den kan då skrivas som scale, ska vi säga 1, 2, 3 ungefär. Scale 3 E1. Och sen skriver jag plus med ring för add. Scale, ska vi se, det verkar bra, ungefär 2. Scale 2 E2. Så den vektorn är på den här formen en summa av scale av VI och EI, där vi har alltså explicita V. Ja, nu det är inte samma notation som det var förut, utan nu är det då VI är bara en skalär, så det är V1 är lika med 3 och V2 är lika med 2. Så eftersom om vi nu godtar påståendet att vi kan skriva alla vektorer på den här formen, så kan man fråga sig, hur beter sig en homomorfism när den får en vektor av den här formen? Och det är då som de här homomorfismlagarna passar väl. Så om vi antar att vi vet lin av H, och sen så vill vi veta vad är H av en viss vektor. Jo, det är alltså H av en summa av scale VI EI. Och nu minns vi att summan här, så menar jag upprepade användningar av add. Och vi har den här egenskapen, att funktionen är den tar add till add. Så att vi kommer att få, precis som att sigmat här är på ena vektorrummet, kommer vi få en summa, det kan vi ska säga, det här är sigma V och det här är sigma W, om vi nu vill på det här tydliggöra vilken vektorrum vi är i. Vi ska skriva det här kanske. H går från
3. Så den första delen av linjär retesekravet är att vi kan knuffa in det här H innanför alla summatecken. Då hamnar H här inne. Scale, och för att vara tydliga kan vi säga scale V här då. Så att man skalar om saker. Scale V, V, I, V, I. Så då har vi använt en del av homomorfismen. Om vi fortsätter så vet vi att scale VI, det här, det kan vi också knuffa H förbi. Vi kan skala om före andel H eller efter. Och om vi väljer att göra det efter så får vi fortfarande den yttre summan över W. Men nu är det scale W istället, så scale V av VI blir scale W av VI. Och vad har hänt? Jo, jag flyttar H till basvektorn. H av EI. Så nu har jag använt de olika egenskaperna som det innebär att vara en linjär transformation H. Och det här då från en generell vektor V. Vi först delar upp den i komponenter. Man kan se det ungefär som mönstermatchning. Att vi liksom plockar ut och hittar alla de här VI som egentligen är de skalärer som är tillräckligt informativa för att berätta vad den här vektorn sysslar med. Och sen så steg för steg knuffar vi H inåt tills det hamnar på basvektorerna. Så det här betyder att om vi vet vad funktionen H gör för basvektorerna så vet vi egentligen allt vi behöver veta om H. Så att det räcker, så generellt sett om vi bara har en allmän funktion från något vektorrummet till något vektorrum här, det kan ju göra vad som helst konstigt. Den kan ju kvadrera olika element och summera dem och ta sinus och cosinus och whatever. Men om den råkar vara linjär så kan den inte det. Den är väldigt begränsad. Och den är så pass begränsad att allt den, all dess frihet är begränsad till det här, H av EI. För de, alltså det här är ju summa över I och med alla fallen. Så då är det praktiskt att försöka redan i förväg, om vi har en sån här transformation och vi ska se att vi ska beräkna den av H för en väldigt massa vektorer, då kan vi i förväg beräkna den på just basvektorerna och liksom lagra det i en tabell så vi kan slå upp det och så snabbt göra beräkningar vi behöver göra om vi har en godtycklig vektor sen. Så att vi så här förbereder lite preppers här. Man liksom tänker att vi kommer att behöva göra mycket H-beräkningar, vi räknar upp de här först. Så vi kan ta, för att vi ska mer konkret, vi kan ta den här funktionen som H. Generellt så skulle vi vilja beräkna H av E0, H av E1. Jag kommer att skriva det här så här nu. E2, H av E2, H av E3. Vi kommer att komma till en matris i slutändan. Och det brukar, den traditionella representationen av matriser är att man skriver kolumner med siffror och sådana här stora parenteser och sånt som ni har sett tusen gånger. Så nu vill jag göra en tabell här som innehåller just vad H gör på E0 upp till E3 för så exempel H lika med där. Okej, men om vi vill göra det här för där, då måste vi bestämma oss för en bas för vektorrummet P3. Så att H är lika med, det vill säga V är lika med P3 och W är lika med P2. Så man kan förstås ha olika baser där, men om man sätter den konstanter, x-termer, kvadrat, x-termer och x-termer som de fyra basvektorerna, så kan vi skriva varje polynom som en summa av dem på ett trivialt sätt. Så att det vi egentligen behöver veta, det vi kan definiera är att E0 är, ja, om vi ska vara petiga kan vi säga att E0 ska vara någon slags polynom, eval av E0 ska vara funktionen x till 1. Konstant term. Eval av E1
ska vara x till x. Det var ner 2 x till x kvadrat. Och det var ner 3 x till x. Alltså monom om man vill så. Istället för polynom så är det bara en term i dem. Så E0 representerar det här polynomet, E1 det här polynomet, E2 det här polynomet och E3 det här. Och då kan vi ju lätt se att med hjälp av en linjär kombination av E0, E1, E2 och E3 kan vi skriva alla polynom av grad, i det här fallet då, max 3. Okej, så långt. Då betyder det att för att kunna fylla i den här tabellen så måste vi veta vad är derivatan av E0, vad är derivatan av E1 och så vidare. Någon som har något förslag? Alltså vad är derivatan av E0? Jag har sett det ett antal gånger, vi kanske ska vara... Om vi försöker skriva det nu i termer av basvektorer. Så, ja, faktum är att den här är lite tråkig, den är bara lika med 0. 0 gånger allt möjligt. 0-vektorn, 0 kanske vi skulle skriva om vi var notationsfetiga här. Derivaten av E1, ja, det blir egentligen E0 då. Det blir en konstant funktion som alltid returnerar 1, där det representeras av E0. Derivaten av E2, om vi nu försöker hålla oss till notationen i vektorrummen här. Och det då. X kvadrat kommer att bli någonting med x i alla fall, vilket är vektor E1. Jag skulle hävda scale 2 E1. Och slutligen då scale 3 E2. Så jag har alltså beräknat derivatan av de 4 basvektorerna som då representerar polynomfunktioner, och de kan uttryckas i hjälp av basvektorer i det andra rummet. Och om man nu försöker kopiera den där bilden, så den här har jag inte tagit upp. Jag vill fylla i den här matrisen. Och då får vi försöka hålla reda på vad matrisen har för någonting. Jo, den har varje kolumn här ska vara en vektor som representerar hur mycket vi har av de olika basvektorerna. Så i det allra första fallet, i den första kolumnen, så är det bara 0. Resultatet av det här ska vara 0. H av E0 är 0. Så det är 0, 0 och 0. Så det här är på något sätt E0-raden, det här är E1-raden och det här är E2-raden. Så det här betyder att H av E0 är lika med 0, eller scale 0, E0, scale 0, E1 och scale 0, E2. Summan av dem. Okej, nästa kolumn, H av E1. Det är en väldigt enkel linjär kombination som har exakt en. Det är samma som scale 1, E0 här. Och ettan kan vi lagra. Och sen är det ingen E1 och ingen E2. Den här vektorn
Det är alltså inga enollor. Jag är sorry. Två e-ettor med den raden och noll e-två. Och slutligen, här har vi inga enollor, inga e-ettor, men vi har tre stycken e-två. Så här långt har jag bara sagt att det är ett praktiskt sätt att hålla reda på den tabell av siffror som är faktiskt allt vi behöver för att beräkna den här homomorfismen H för en godtycklig vektor i det ursprungliga vektorrummet. Och i det här fallet så vektorerna i det ursprungliga vektorrummet representerar polynom av grad högst 3. Och vi kan alltså beräkna H av ett godtyckligt polynom genom att göra C-polynomet som en linjär kombination av basvektorer, flytta scale och add och så vidare till andra vektorrummet och så bara använda dessa. Så låt oss prova det. Låt oss prova att derivera ja, vi kan skriva det på annan form, vi kan säga 1 plus x kvadrat eller något sånt liknande. Så att, ja, låt oss vara tydliga. Scale 1 e0 plus scale 1 e2. Kommer vi beräkna derivatan av detta, så vet vi enligt homomorfismreglerna att vi kan knuffa in derivatan. Så det blir scale 1 derivatan av e0 plus scale 1 derivatan av e2. Och vad är derivatan av e0? Ja, vi kan antingen slå upp det här eller kolla i tabellen vi hade här uppe. Det var bara 0. Scale 1 derivatan av e2. Så alltså det är scale 1 av scale 2 av e1. Så det som enda som är kvar här nere är 0 plus scale 1 scale 2 e1. Nu är det lite tungrot för att räkna ut derivatan av ett polynom, vi vet redan hur man gör det. Det är mest för att illustrera att informationen som vi har, som vi behöver för att räkna ut derivatan, är bara vad derivatan av de här basvektorerna är. Så det räcker med de siffror som står i den där tabellen för att räkna ut det. Och låt oss göra det med vanlig matrismultiplikation också. Om vi skriver det som matriser så är det alltså då 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 2, 0 och 0, 0, 3. Då ska multipliceras med vektorn. Vad hade vi här? 1, 0, 1. Ja, 1, 0, 1, 0 faktiskt. Om vi ska vara petiga, för vi hade... Den här vektorn är i rummet P3, så det finns fyra komponenter. Nollte, första, andra och tredje ordningens termer. Så matrismultiplikation, om vi genomför den, det är ju den här tråkiga 1 gånger 0 plus 0 gånger 1 plus 1 gånger 0 plus 0 gånger 0. Så det blir 0 där längst uppe. 1 gånger 0, 0 gånger 0, 2 gånger 1, yes! Och 0 gånger 0, och sen blir det 0, 0, 0. 0, 0. Så att det här, den tråkiga långa vägen, så kommer man fram till att multiplikation med den här matrisen på den här vektorn blev 0 plus 2 gånger, ja, scale 1, scale 2 av E1, som var, det var liksom hur mycket E0 det skulle vara, det här mycket E1 och det här mycket E2 det skulle vara. Så nu illustrerar att i alla fall matrismultiplikationen fungerar på samma sätt som den gör här. Det finns en sak som ser lite osnyggt ut, och det är den här scale 1 av scale 2. Det var skriven, de är en annan egenskap.
Jag har inte sagt så mycket om lagar, förutom på homomorfismerna. Men det är värt att ta åtminstone en lag med. Ska se så det blir rätt. Och det är en lag som alltså inte behöver två vektorrum, utan redan i det första vektorrummet så behöver hela. Och det är att scale utan argument, säg vektorrummet V, men inte med scale S. Scale ska vara en homomorfism från multiplikation till funktionskomposition. Och nu undrar man liksom, vad i hela fridens dagar är det som pågår? Men då får man kolla på typerna. Så att scale har typen S till, och så sätter jag in parenteser för att det ska bli tydligare. Så scale V konverterar tal till vektortransformatorer. Så varje tal, som 2 till exempel, blir en funktion från en vektor till en vektor. Funktionen som sträcker ut den och gör den dubbelt så lång. Om vi nu skriver ut vad den här H2 betyder, så står det faktiskt för alla X och Y som är skalärer, så ska alltså scale av X gånger Y var lika med scale X funktionskomposition scale Y. Vi kan lägga dit det där lilla D här. Så vad betyder det här? Jo, det betyder att om man skalar om en vektor med en faktor 2 och sen med en faktor 3, som sätter ihop de två funktionerna som gör den 2 gånger så lång och 3 gånger så lång, så är det samma som att bara skala om den en gång och göra den 6 gånger så lång. Så typerna här är alltså, vi går från V till V till V. Så det här är, den här är den funktionen och det här är den funktionen. Scale Y transformerar från V till V, och sen så tar vi oss hela vägen. Det här är scale X gånger. Så det är alltså ett diagram med funktionskomposition, och den säger en algebraisk lag egentligen om vad scale ska göra. Nämligen att om vi har upprepade scale som vi hade här borta, scale 1, scale 2, så kan vi förenkla det till att säga scale 1 gånger 2, vilket är scale 2. Och varför tar det exemplet nu när vi har pratat om matriser? Jo, för att det finns en väldigt trevlig motsvarande lag på matrissidan. Behöver lite plats för. Jag tror att det är dags att offra vektorn där uppe. Sen hade vi alltså exempel på scale X och scale Y. Så båda två faktiskt är linjära transformationer från V till V. Alltså inom samma vektorrum så konverterar man en vektor till 2 gånger sig själv eller 3 gånger sig själv eller minus sig själv om man vill spegla dem. Och i det mer generella fallet, om vi har ett sätt att ta oss från V till W till U. Vi har en homomorfism H här och en homomorfism, vad ska vi kalla den då, H1 kanske, H2. Då kan vi ta oss direkt från V till U med hjälp av homomorfismen H2 funktionskomposition H1. Så det är nämligen så, om man tittar på alla de här reglerna, så visar det sig att om vi kräver lin H1 och lin H2, så kan vi visa lin H2. Vi kan alltså sätta ihop linjära transformationer i kedjor.
Och nu har vi sagt att om man har en linjär transformation så kan man representera mellan två ändligt dimensionella rum, så kan man representera den som en sån tabell där det här var vad den gjorde på E0, E1, E2, E3 och så vidare. Det betyder att den här kan representeras som en matris, kallar den för M2. Den här kan representeras som en matris som vi kallar för M1. Och det betyder att MATMULL M2 M1 är en matris som hör ihop på den här homomorfismen. Det vill säga det faktum att vi kan sätta ihop linjära transformationer till nya linjära transformationer och att den här lagen gäller. Det är därför som matrismultiplikation är intressant att arbeta med. Det betyder att vi kan en gång för alla kombinera siffrorna i den här rutan och siffrorna i den där matrisen och i den här matrisen på ett sätt att vi får en enda matris som beskriver kombinationen av de här två transformationerna. Men låt oss ha det som motivation och ta ett steg till på vägen dit. Så när vi har återgått till den här representationen av vektorer som funktioner och se vad det blir lite mer konkret. Så om vi har vektor som funktion. Alltså vi har en vektor V som jag har typ 3 till S. G för något indexmängd, kanske mängden 0 till 13 eller mängden 0 till 2. Och sen S är då någon slags skalär som är reella tal eller rationella tal eller komplexa tal eller något sånt. Så om vektorerna är som funktioner, det betyder att också basvektorerna är funktioner. Och det kanoniska sättet att beskriva basvektorerna, det är att definiera EI som en funktion som tar J till. Och så nu noterar jag att EI ska vara en vektor. Det är en vektor indexerad av ett index här, så att vi har E0, E1, E2, E3 och så vidare. Och sen så ska vi skapa en basvektor, det vill säga också en funktion. Då måste jag hitta på ett annat namn, i det här fallet J. Och så vill vi få här antingen 0 eller 1. Vi vill representera en vektor som ser ut så här. 0, 0 och sen 1 någonstans. Och så 0. Där det här är position i. Det är det som här, den här vektorn är vektorn EI. Så hur kan vi implementera den funktionen? Någon som har ett förslag? Vi har alltså implementerat en funktion som är 1 bara på it-positionen och 0 överallt annat. Så något slags likhetstest borde vara relevant att använda. Så att vi kan skriva till exempel if i är lika med j, then 1 else 0. Eller om vi vill liksom, göra det lite mindre långrandigt så kan vi säga att okej, den här funktionen som konverterar true och false som resultat av jämförelsen här till 1 och 0, den kan vi kalla för bool to int. Eller to real kanske i det här fallet borde det vara, men i alla fall b2i av false är alltså 0, av true
lika med 1. Så om vi har den funktionen så kan vi definiera om e i som, är det någon som kan föreslå en punktfri definition här? Punkt för betyder att jag inte skriver lambda i där, utan jag bara försöker direkt testa likheten. Ja? Alltså funktionskompensation då med b2i och likhet med i. Ja. Så att den ite basvektorn är alltså testa likhet med i, då får du en true eller false, gör det till en etta eller en nolla. Om likhetstest returnerar den 1 eller 0 direkt så skulle vi inte behöva konverteringen. Så att ofta så i matteböcker så, eller ja, ibland i alla fall så använder man en likhetstest som faktiskt returnerar direkt ett tal. Okej. Nu har vi då en konkret representation av alla basvektorer för alla ändligt dimensionella rum egentligen här då. Eller ja, faktiskt, det finns inget här som begränsar oss till ändlig dimension faktiskt. Var det en fråga där? Vad är det vi applicerar EI på, den där lägstan? Ja, det är en bra fråga. Det här IE:t, indexet. Så att EI är en basvektor. Det representerar vektorer som funktioner från index till skalär. Så att om jag vill veta, ja, om jag vill skriva ut, jag kan skriva så här då. EIJ är då lika med B2I av I lika med I. Nämligen den jite positionen här. Om j är 2 till exempel så kommer jag få en nolla om inte det är lika med i och så vidare. Så att jag indexerar i EI-vektorn så är j-positionen, j-axeln är neråt här kan man kanske säga. Så det här är j lika med 0, j lika med, så j lika med 0, j lika med 1, j lika med 2. Och här nere så är det j lika med i och då ska det bli en etta. Och här är vi lika med en eller något sånt liknande. Jag tänkte bara få ur en funktion från det. Så vad är det du applicerar på? Är det en vektor eller är det vilket tal som helst? Vad är det jag applicerar vad på? EI? Ja, exakt. För det var ju en funktion för det. Ja, EI är en vektor. Ja. Det är en vektor eftersom jag sagt vektorer är funktioner från GTS. Ja. Och det är lite sådär att när man blir snurrig i huvudet, men den här EIJ kan man ju också se som en matris om man vill. Det är ju, den har två index och så blir det en massa ettor på vissa, eller ettor på vissa ställen och nollor på andra ställen. Och vi kan ju som bra övning skriva ut den matrisen. Så om man vill se E som en matris då, så kan man ju säga att E är lika med 1, 0, 0, ja. Det är lite oklart här hur stor den är. Jag har inte definierat N här, men det är alltså en diagonalmatris. Så att man kan se E som en matris och man kan se EI som en basvektor. Nummer i. Så då har vi alltså E0, E1, E2, E3 och så vidare. Det är de olika vektorerna. Okej, okay. Jag vill ta en sak till och det är att vad en tolkning av matrisvektormultiplikation. Så att det vi har sagt nu att det är en central fråga är, eller en intressant sak är att vi kan representera homomorfismer på något sätt som matriser av siffror. Men vad är den matrisen egentligen? Vi har sagt att hur kommer vi tillbaka från siffrorna till homomorfismen? Så att vi vill ha en funktion H
från ett vektorrum V till W. Och vi har en matris M som är liksom någon datatyp för matriser. Så hur konverterar vi från den till den? Hur kan vi göra en funktion åt det hållet? Hur tar vi, kombinerar vi en matris, eller hur tar vi en matris tillbaka till en funktion mellan vektorn? Om vi tittar på den funktionen, vi kan kalla den för eval. Mat. Så varför? Jag börjar nu känna igen i det här laget. Det här är någon slags syntax. Jag vill på något sätt, alltså det här är semantik. Jag vill tala om och representera och beräkna med funktioner, homomorfismer, linjära transformationer mellan vektorrum. Det är semantiken. Och det här är syntaxen. Om det verkligen ska vara en syntax och en semantik i ett domänspecifikt språk, då måste det finnas en evaluator, en funktion som översätter våra matriser till homomorfismen. Så typen här då är att den tar en matris och en vektor och producerar en annan vektor. Vektor i ett vektorrum och producerar en vektor i ett annat vektorrum. Det intressanta med det här är då att matrisvektormultiplikation har precis samma typ. Alltså ta en matris, multiplicera med en vektor, så får du en vektor. Så evalmat är faktiskt, alltså den evaluatorn från syntaxisk semantik här, man kan ju sätta parentesen här om man vill, den tar en, gör en matris som funktion, det är matrisvektormultiplikation. Så det här kan, ett annat namn på evalmat är mat. Eller mull MV, alltså multiplicera matris med vektor. Så det är inte riktigt matrismultiplikation än, men det är matrisvektormultiplikation som är ett steg på väg. Och det betyder att här uppe, relationen mellan matrisen och H1 här, är att H1 är alltså lika med mull MV av MF. Och den här är lika med mull MV av M. Jag skickar på dem där. Så att jag skriver de här två på samma pil, det är för att de representerar samma sak. Det här M2 är syntaxen och det här är semantiken för en sån funktion. Och det betyder att om vi vill att det här diagrammet ska kommutera, att de här lagen ska gälla, så vill vi definiera, eller vi vill kräva i alla fall, specificera att mattmull M2 M1, ja, nu har jag blandat stora och små bokstäver här, men okej. Jag får skriva små bokstäver på höger del. Matrismultiplikationer av M2 M1 ska vara lika med funktionskompositionen av de där H2 H1, vilket är mull MV av M2, funktionskonversion mull MV av M1. Så jag har inte definierat nu vad matrismultiplikation gör, men det jag kommer fram till i alla fall att om jag vet vad mull MV gör, så räcker det, för då kan jag definiera matrismultiplikationen som funktionskompositionen av matrisvektormultiplikationen av de två argumenten. Så det enda som behövs för att definiera matrismultiplikationen är egentligen matrisvektormultiplikationen. Det är liksom det som är kärnan i beräkningen. Att matriserna kan multipliceras som helhet är en sidospår. Lite för få minuter för att definiera evalmat. Så vi kan väl kolla om det är några frågor, så kan vi fortsätta nästa gång. Och vänta förresten, en sak som jag vill bädda för torsdagens föreläsning, det är att vi kan fortsätta med evalmat sen. Men jag vill prata om linjär transformation i oändligt dimensionellt rum också. Det är precis lagom de sista minuterna.
Så jag hade ett exempel på derivata här. Och det är inte ett slump, en slump. Utan det fungerar även i det generella fallet. Så om vi har representerat nu vektorer som funktioner från G till S. Så kan vi ta det exempel jag hade före rasten. Vilket var att vi kan faktiskt sätta G är lika med R. Och S är lika med R. Det betyder att vi kan se funktioner från R till R som vektor, som vektorer. Då är det frågan D som vi väl känner, som är derivata som jag har jobbat mycket med. Frågan är det här en linjär transformation? Det vill säga, är det här, har vi strukturen i det här vektorrummet? Vektorrummet V till vektorrummet W som faktiskt är samma som V i det här fallet. Uppfyller vi lagarna för definitionen av linjär transformation för operatorn i stora D. Och då kan vi använda, vilket är lite smidigare, den andra definitionen som jag hade, line, som var samma sak som är uppe här. Så frågan är, vad är derivatan av A, ja, jag skriver bara A punkt F plus B punkt G. Så om vi skalar om en funktion F, så F och G här är två vektorer i vektorrummet V. Så F och G har typen V, vilket är real value. A och B är bara reella tal. Vilket är bara en skalära typ. Och vi vet att derivatan faktiskt har den egenskapen att addition, ja, det är samma som derivatan av AF plus derivatan av B. Och dessutom om man multiplicerar med en konstant, inte multiplikation generellt, för då blir det en mer komplicerat uttryck, men multiplicerar med en konstant, så gäller det också att det är A gånger derivatan av E plus B gånger derivatan av E. Så det vi har visat här då egentligen är att line D gäller. Så att derivata, som man ser det som en funktion eller en linjär transformation från ett vektorrum till ett annat, så är det en linjär transformation. Den bevarar addition, nollvektorn och skalning. Och det kommer att användas en del torsdagens föreläsning. Samma sak gäller med integral förresten. Inversion till derivatan fungerar också lika bra här. Okej. Okay.